Hej hej, välkomna allihop till min kanal. Mitt namn är Iomomir och ni har kommit till min serie där jag spelar Stranded Deep. Jo, jag tänkte att vi skulle ta och... Är det en krabba där? Eller var det? Så inte vad det var först. Jag tänkte vi skulle ta och utforska lite öar i det här avsnittet, men... för att få lite mer resurser, för jag märkte bland annat så har jag... inga träd kvar på den här ön så jag kan hugga ner. Och sen ska vi se om vi inte kan hitta den sista delen till båtmotor som vi behöver också för att kunna bygga ihop den. Det här är det enda trädet som jag har kvar faktiskt. Eller palmer som jag har kvar på den här ön. Så jag kommer bli... Hallå. Jag tänkte väl. Det är rätt mycket buggar kvar i det här spelet också om ni tittar. Det går att stå hur långt bort som helst och hugga ner träd. Men jag vill ha lite kokosnötter för det. Jag brukar alltid göra så när jag hugger ner träd att jag brukar alltid ta och samla upp dem först. Och sen brukar jag lägga dem på ett ställe så att jag har som ett matförråd. Men det var det sista trädet i alla fall på denna ön. Börjar bli natt också. Här har mitt förråd av kokosnötter. Jag sjunker rätt mycket faktiskt mot vad det har varit. Men! En ny ö. Jag tror faktiskt att det kommer göra så att jag kommer nog försöka lägga ifrån mig så mycket som möjligt här. Så att jag kan få med mig så mycket som möjligt tillbaka sen. Men jag tror vi ska försöka ta sikte på den ön. Där borta om ni kan se den i horisonten. Tycker den nästan ser närmast ut. Så det är bara att gå i här och börja. Vi får se hur den där ön är nu. Jag antar själv att jag kommer ha svårigheter att hitta tillbaka till min gamla ö. Så det tror jag säkert. För jag är inte sådär jättebra på att navigera. Vi ser då vi kommer till en ny ö här nu och vi har inte sett någon skeppsvrak runt omkring. Tyvärr så verkar komma hit mitt i natten så det kanske inte syns så jättebra, vet inte. Men vi är precis bakom oss nu. Kan vi ta paddeln och försöka lägga den i den riktningen? Om den pekar däråt. Jag vet inte om det syns men våran ö är där borta är den. Någonting. Så vi vill ha en riktning vi kan ta sen. Men som sagt, finns det några skeppsvrak här eller någonting? Det är det som jag är mest intresserad av. Vad jag har förstått så ska det finnas vrak vid sådana här virvlar som är ute i vattnet. Vi har ju en virvel här ute så vi går och kollar. Vad det kan vara för någonting. Om det är ett skepp eller inte. Jag ser en haj där ute också till utanför till höger där. Jag hoppas att inte han tar sig hit. Ska vi dyka ner här? Ja, det är ju ett vrak men jag ser inga kistor. Oh, där! Där! Finns det något mer? Nej, det verkar inte som vi måste upp och ta luft i alla fall. Jag har faktiskt inte använt något sånt här flär. Vi kan kolla vad det är för någonting. För jag tror att det finns vissa flär som man använder i nödpistoler. Men jag tror inte det här är ett sånt. Så om vi tar och... Okej, så det här var som en nödraket då antagligen. Så att det ska synas. Syns inte sådär jättebra faktiskt. Vad är klockan? Jag tycker det borde ljusna snart så vi ser lite mer. Vi ser, där ute borta har vi en virvel till. Ska jag nå det här i? Nej. Här har vi ett liknande vrak. Här har vi en låda. En ficklampa.
hade jag ju redan. Men, som sagt, tror det var ett... Tyckte jag såg en sån där virvel jag sa nyss. Vart var den? Jag hade hoppats att jag skulle se några... Någon val på vägen hit också, för jag har inte sett någon än. Men det gjorde jag inte. Tyvärr. Men kom igen då! Försvann den virvelen? Det gjorde han tydligen. Men jag ska ta och samla på mig lite resurser när jag är på den här ön. Jag samla på mig lite pinnar och stenar så jag har det. Speciellt stenar, för det har jag bara en kvar på andra ön, tror jag. Nu när jag tänker efter så har det nog varit rätt smart och ta med en yxa i alla fall hit. Så jag skulle kunna hugga ner trän och få kokosnötter, för jag tror att jag börjar bli hungrig också. Här har vi en till låda och skulle se vad det är i den. Ah! Fick en yxa! Vad bra, nu kan jag hugga ner ett par träd här sen. Men det var tyvärr så var det inte finnas någon sådär jätteintressant på den här hörn. Lite mer stinnar, eller pinnar och stenar. Och jag ser inga skeppsvrak heller. Ja, det verkar dåligt med det. Nu är vi en haj. Men jag kommer göra så att jag kommer samla på med lite resurser här, lite träd och sånt. Sen kommer jag åka tillbaka till min och sen kommer jag åka till en annan ö i och med att det fanns så väldigt lite att se på här. Så återkommer jag sen. Jag är kvar faktiskt vid samma ö och jag hittade en båt. Gjorde jag. Ska vi se vad som finns i den. En tändare. Det har jag ju. 4-5 stycken. Har vi någonting här inne? Nej, vi går upp och tar lite luft. Men det var väldigt svårt att hitta den här båten faktiskt. Se om vi kan simma ner här. Ett skåp, en hink, det behöver vi inte. Ficklampa var det, det hade vi ju redan. Med en låda. Är det ingenting i den här lådan? Det verkar inte sådär. Nej, vi måste upp och ta luft innan vi dör. Jag tror det var en till låda här nere faktiskt till vänster. Nu ser vi vad som kan vara i den. Här är. Bensintank, det har vi väl redan för det till motorn då tänkte jag mest framförallt. Men vi tar med den ändå. Ska vi se. Titta vad jag hittade här. Det ser ut som en boj eller någonting. Inte riktigt vad det är till för. Jag har inte sett någon sån här innan. Har ni gjort det? Kan man... Oh! Hej, hej! Valar finns tydligen i spelet. Var kom han ifrån? Vilken var det jag var på väg mot nu? Men du, går det och... Vad händer för jag åker upp på dig? Kan jag göra det? Kan jag åka med dig?
Har du stannat här nu? Ja, då har vi fått se hur en val ser ut i alla fall i det här spelet. Men däremot har jag ett annat litet problem. Jag hittar inte min ö faktiskt. Den jag startade på. Och det här är ju inte den ön heller nu. Jag tror det här är femte eller sjätte ön jag åker till nu. Så jag har ett litet problem. Jag tror att vi får börja och slå upp ett nytt läge faktiskt. Jag vet inte hur jag kunde ta och planta bort det heller riktigt. Jag har funderat på det. Förhoppningsvis så är det här den ön som jag åkte till först. Känner jag igen mig här på något sätt? Jag högg ju ner på trän gjorde jag ju faktiskt. Det här är nog inte den ön heller va? Jo! Det var det här ön som var utforskade, då måste mina ö vara. Vilka öar är det jag har kollat nu? Jag har ju kollat ett par utav... Kan det vara den ön? Den har jag nog inte kollat. Så vi får ta och paddla lite vidare här på land så ska vi se om jag kommer tillbaka till min ö eller inte. Det känns ju väldigt klantigt att inte hitta hem igen. Men kom här. Men alltså, det är nöd vi ska till. Tror jag. Kanske. Måste kolla. Vänta här nu. Det här kan vara min nöd. För det är inga pannträd på den. I sådana fall så kommer jag tillbaka från helt fel håll som jag åkte. Det är min ö! Jag trodde faktiskt aldrig jag skulle hitta hit igen. Jag har letat rätt mycket. Vad skönt det känns. Som sagt, jag vet inte, jag vet ju att jag åkte iväg däråt, i den här riktningen. Jag hade ju flotten här. Jag åkte iväg mot den ön. Men jag kom tillbaka från den ön där borta. Det är farligt att ge sig ut. Men som sagt, jag tror jag kommer göra så att jag kommer och hålla på och plocka här lite nu och sen så kommer jag nog komma tillbaka i nästa avsnitt för jag ser att tiden börjar rinna iväg nu lite alla fall. Har vi lite mer stenar också för det skulle behövas. Men som sagt, jag tog inte med mig någonting så jag hittade på den när det gällde saker i och med att jag redan hade allt innan. Eller jo, det är nyxan tog med mig förresten. Men som sagt, gilla, kommentera, prenumerera ifall ni vill se mer utav mig. Så hoppas jag att vi syns igen i nästa avsnitt. Så vill jag bara tacka alla som har tittat på detta avsnitt så hoppas jag att vi syns igen. Hej då. Nu börjar jag kosta musiken igen. En haj här.